Lektion 1. Antik arkitektur. Jag tycker att moderna städer är väldigt spännande att besöka. Det är sant, men Italien har så mycket historia inom otrolig arkitektur. Jag har alltid velat se det romerska Colosseum. Detaljerna i de gamla byggnaderna är verkligen fantastiska. Jag vill också besöka kanalerna i Venedig. Du kommer att känna att du är i ett annat århundrade. Är maten så god som folk säger? Pastan och pizzan är världens bästa. Jag borde börja planera en resa till sommaren. Se till att ha med en mycket bra kamera för foton. Jag måste köpa mer lagringsutrymme till min telefon. Du kommer att ta hundratals bilder varje dag. Behöver jag lära mig det lokala språket först? De flesta i turistområdena talar bra engelska. Jag ska ändå försöka lära mig några fraser. Det är ett mycket respektfullt sätt att resa, John. Jag är redo att se Italiens skönhet. Det kommer att bli en resa som du aldrig glömmer. Jag bokar min flygbiljett till Rom ikväll. Lektion 2. Globala resor. Hej, har du någonsin rest utomlands förut, Anna? Ja, jag har rest till många olika länder. Varför frågar du mig om min resehistorik? Jag letar efter inspiration inför min nästa semester. Jag bodde i Japan i 2 år efter universitetet. Det låter som en väldigt fascinerande plats att bo på. Kulturen är väldigt annorlunda än vårt eget hem. Tyckte du att det var svårt att anpassa dig i början? Det var en utmaning, men jag lärde mig många saker. Jag skulle gärna vilja besöka Tokyo och bergen. Du borde åka under körsbärsblomningssäsongen, Anna. Jag hör att landskapet är vackert då. Det är en syn man måste se en gång. Jag lägger till Japan på min lista över mål. Att resa hjälper oss att förstå världen mycket bättre. Det får oss att inse hur stor världen är. Jag delar gärna mina berättelser med dig. Kanske vi kan titta på dina bilder nästa gång. Jag tar med mig mitt resealbum till kontoret. Lektion 3. Väckarklockan. Välkommen till vårt hotell. Hur kan jag hjälpa dig? Jag har ett mycket viktigt möte imorgon klockan 8. Jag ska se till att du är redo för det. Kan jag begära en väckning klockan 6? Absolut. Jag ordnar en väckarklocka åt dig. Jag behöver också en taxi till kontorscentret. Jag bokar en chaufför som anländer klockan 7. Serveras frukosten innan solen går upp. Vår matsal öppnar klockan 5 på morgonen. Det passar perfekt för mitt hektiska morgonschema idag. Finns det något annat du behöver till ditt rum? Jag skulle vilja ha en extra filt och mer kaffe. Jag skickar dem till ditt rum direkt. Tack för er utmärkta och mycket snabba service. Det är ett nöje att välkomna dig till vårt hotell. Jag hoppas få en god nattsömn. Jag ska se till att det förblir väldigt tyst på er våning ikväll. Jag känner mig mycket mer avslappnad inför mitt möte nu.
Jag önskar dig lycka till imorgon bitti. Lektion 4. Stadsvi. Jag tittar på din bokning i vårt system. Jag vill bekräfta detaljerna kring min vistelse. Du begärde ett dubbelrum i 3 nätter, eller hur? Ja, jag bokade ett dubbelrum med utsikt över staden. Ditt rum ligger på hotellets 20:e våning. Har rummet balkong eller stora fönster? Den har stora fönster från golv till tak för utsikten. Jag är exalterad över att se stadens ljus ikväll. Du kan se huvudparken från ditt rum. Är internetanslutningen tillräckligt snabb för videosamtal? Vi erbjuder höghastighetsinternet till alla våra gäster. Det är väldigt viktigt för mina arbetsprojekt här. Här är din elektroniska nyckel till hissen, Anna. Vilket håll ska jag gå för att hitta mitt rum? Sväng vänster och följ hallen till slutet. Jag ska genast gå upp till mitt rum nu. Jag hoppas att du njuter av utsikten över vår stad. Tack för din hjälp med incheckningen. Jag finns här om du behöver mer hjälp. Lektion 5. Förbokning. Vi måste bestämma en plats för vår resa. Jag föreslår att vi åker till de tropiska öarna. Vi måste kolla priserna på hotellen nu. Borde vi vänta på ett lägre pris nästa månad? Nej, vi måste boka våra hotellrum i förväg. Det är definitivt alltid bättre att boka boende i förväg. Detta kommer att hjälpa oss att undvika ett mycket högt pris. Det säkerställer också att rummen inte är fulla. Jag hittade en fantastisk resort nära det Blå havet. Har det bra recensioner från andra resenärer där? Ja, folk säger att servicen där är väldigt vänlig. Vi borde dela länken med våra andra vänner. Jag skickar informationen till gruppchatten. Vi behöver veta hur många som kommer. Jag ber alla att svara senast i morgon kväll. Sedan kan vi slutföra bokningen för gruppen. Att planera tidigt gör resan mycket mindre stressig. Anna. Jag håller med om att det är en bra idé att vara förberedd. Jag väntar på deras meddelanden innan jag betalar. Lektion 6. Nära stranden. Jag letar efter en lugn plats att koppla av på. Absolut. Och se till att det är nära stranden. Jag ska kolla efter hotell med tillgång till stranden idag. Jag vill höra vågornas ljud. Vi kan gå långa promenader i sanden. Finns det någonstans där vi kan simma? De flesta av dessa resorter har mycket stora pooler. Jag föredrar det salta vattnet i det riktiga havet. Vi borde hitta en plats med klart blått vatten. Jag ska leta efter en karta över kustlinjen. Jag vill prova lite färsk fisk och skaldjur till middag. Många strandstäder har utmärkta restauranger nära vattnet. Ska vi åka i juli eller i augusti? Anna. Juli är vanligtvis mindre trångt än nästa månad. Jag ska leta efter ett flyg för den tiden. Jag tänker redan på den varma gula solen. Det blir en härlig paus från vårt arbete.
Nu ska jag börja leta efter mina sommarkläder. Jag är väldigt glad att vi ska åka tillsammans. Lektion 7. Flexibelt tänkesätt. Jag är lite nervös inför vår långa resa. Det är normalt att känna så innan man reser. Allt kommer att bli väldigt annorlunda jämfört med vårt nuvarande liv. Var bara flexibel och öppen för nya upplevelser, John. Ibland händer de bästa sakerna när vi blir överraskade. Vi kommer att lära känna en ny kultur och träffa människor. Jag hoppas att jag kan kommunicera med de boende i området. Vi kommer att använda enkla ord och många handgester. Det är en utmärkt möjlighet att hjälpa andra människor. Vi bör föra dagbok över våra dagliga aktiviteter. Det är en väldigt bra idé att komma ihåg allt. Vi måste vara redo för alla typer av väder. Jag packar en regnjacka och även lätta kläder. Vi kommer att stötta varandra under hela resan. Jag är glad att ha dig som min partner. Vi kommer att bli mycket starkare efter att det här uppdraget är slut. Jag kommer att fokusera på att vara positiv varje dag. Det är det bästa sättet att hantera vilken situation som helst. Jag är redo för att vårt äventyr ska börja nu. Lektion 8. Städer i Kalifornien. Vi måste studera kartan över USA. Låt oss börja med delstaten Kalifornien idag. Idag finns några av de största amerikanska städerna i Kalifornien. Los Angeles är känt för filmindustrin där. San Francisco är känt för sin vackra röda bro. Det finns också många mindre städer längs kusten. Varför bor så många människor i den staten? Vädret är mycket varmt och ekonomin är stark. Det är den mest befolkade delstaten i hela landet. Det har också många vackra nationalparker att besöka. Jag vill se de jättelika träden i Yosemite. De är några av de äldsta levande varelserna på jorden. Vi borde skriva ner namnen på städerna. Jag ska göra en lista som vi kan memorera. Glöm inte att ta med huvudstaden Sacramento. Jag hade nästan glömt att Los Angeles inte är huvudstaden. Det är ett mycket vanligt misstag för många studenter. Jag är glad att vi går igenom dessa fakta tillsammans. Vi kommer att vara redo för vårt quiz i morgon bitti. Lektion 9. Karaktärsnation. Talaren talade om landets styrka. Det var ett mycket inspirerande och mycket formellt tal. Han beskrev oss som en nation med stor karaktär. Amerikaner är generösa och starka och också väldigt anständiga. Dessa värderingar hjälper oss att möta alla svåra nationella kriser. Jag tror att vänlighet är den viktigaste mänskliga egenskapen. Människor hjälper alltid sina grannar under en svår storm. Det är det som gör ett samhälle verkligt framgångsrikt, John. Vi bör alltid försöka göra det rätta. Även när det är svårt måste vi vara ärliga. Integritet är grunden för ett mycket gott liv. Jag vill lära mina barn dessa värderingar. Det är vårt ansvar att föregå med gott exempel. Världen behöver fler människor som är väldigt hjälpsamma.
Vi kan börja med att vara snälla mot alla idag. Jag ska hjälpa den äldre damen tvärs över gatan. Det är en liten handling som visar stor karaktär. Varje liten handling räknas för en bättre värld, John. Jag är stolt över att dela dessa övertygelser med dig. Lektion 10. Hemförbättring. Jag har tittat på ritningarna för ditt kök. Jag vill göra lokalen mer modern nu. Jag pratar alltid gärna om heminredning. Kan vi lägga till fler lampor i köksområdet? Ja, vi kan installera starka lampor under skåpen. Jag vill också ha en större diskho för att diska. Jag ska hitta en modell i rostfritt stål av hög kvalitet. Kommer renoveringen att ta mer än 2 hela veckor? Det kommer att ta ungefär 10 dagar att bli klar med allt. Jag kommer att behöva använda en portabel spis under tiden. Jag ska försöka avsluta arbetet så fort jag kan. Vilken färg ska jag måla väggarna, tror du? En ljusblå eller vit färg kommer att få den att se stor ut. Jag gillar idén med ett ljust och rent kök. Jag tar med mig några färgprover till dig imorgon. Tack för dina professionella råd kring detta projekt. Jag vill att du ska vara nöjd med ditt hem. Jag är spänd på att se det slutliga resultatet snart. Jag börjar arbetet på måndag morgon. Anna. Lektion 11. Förbättra strategier. Våra senaste försäljningssiffror är lägre än vi förväntade oss. Vi måste hitta ett sätt att locka fler kunder. Jag ska arbeta med att förbättra våra marknadsföringsstrategier. Anna. Toppen. Låt oss göra det tillsammans som ett team. Vi borde använda sociala medier för att nå yngre människor. Det är ett mycket smart och mycket modernt tillvägagångssätt. Behöver vi ändra designen på vår produkt? En enklare design kan vara mer tilltalande idag. Jag kommer att be designteamet om nya idéer. Vi behöver också erbjuda ett bättre pris. Vi skulle kunna starta en liten utförsäljning inför helgerna. Det skulle uppmuntra fler att prova vårt varumärke. Jag kommer att förbereda en presentation inför styrelsemötet. Jag kommer att samla in data om våra huvudkonkurrenter. Vi måste vara mycket noggranna med vår nya plan. Framgång kräver mycket hårt arbete och fokus. Jag är övertygad om att våra siffror kommer att öka snart. Jag ser fram emot att se den nya strategin fungera. Jag möter dig på kontoret klockan 9. Lektion 12. Att hålla sig aktiv. Jag gick en väldigt lång promenad i morse. Jag försöker hålla mig aktiv. Hur är det med dig? Det är fantastiskt. Jag har försökt göra mer. Jag gick nyligen med i en lokal simklubb i stan. Simning är ett bra sätt att träna kroppen. Det är väldigt låg påverkan på mina knän och leder. Går du till poolen varje dag? Jag går dit 3 gånger i veckan innan jag går till jobbet. Jag föredrar att lyfta vikter på det lokala gymmet. Hjälper det dig att känna dig starkare och friskare? Ja, jag har mer energi på eftermiddagen nu. Vi borde testa en yogaklass tillsammans snart.
Jag är inte särskilt flexibel, men jag ska försöka. Yoga är bra för både kropp och själ. Jag ska leta efter en kurs för nybörjare. Anna. Det är ett roligt sätt att koppla av efter en lång dag. Jag ska kolla schemat på min telefon nu. Hoppas vi hittar en kurs på lördag. Jag bokar 2 platser åt oss i helgen. Lektion 13. Förberedelse är nyckeln. Du verkar lite orolig inför din jobbintervju. Jag vill verkligen få den här tjänsten på företaget. Jag förstår det helt. Förberedelse är nyckeln till framgång. Har du undersökt företaget och dess historia, John? Ja, jag läste om deras nya projekt online idag. Du bör också öva på att svara på vanliga intervjufrågor nu. Jag är orolig över frågan om mina svagheter. Var ärlig, men visa hur du förbättrar dig själv. Det är ett mycket bra och hjälpsamt råd. Du bör också bära en mycket formell och prydlig kostym. Jag har en blå kostym som är väldigt professionell. Se till att vara framme 10 minuter före start. Jag ska kolla trafiken på min telefon imorgon. Du är mycket kvalificerad för den här rollen. Oroa dig inte. Tack för ditt stöd och dina vänliga ord. Jag är säker på att du kommer att imponera på chefen. Jag ska göra mitt bästa för att förbli väldigt lugn. Ring mig så snart intervjun är över. Jag ska berätta hur det gick, Anna. Lektion 14. Delade problem. Jag läste om vikten av nationell enighet. Det är viktigt att komma ihåg att vi är ett. Problemen med en pensionerad skollärare är våra problem. Det är sant. Vi måste ta hand om våra äldre. Och barnets framtid i Buffalo är viktig. Varje barn förtjänar en mycket god utbildning och trygghet. Vi är ansvariga för andras välbefinnande. Ett framgångsrikt samhälle tar hand om alla sina medborgare, John. Vi måste samarbeta för att lösa våra stora problem. Fattigdom och hälsa är saker som påverkar alla här. Jag vill vara volontär på den lokala matbanken. Det är ett bra sätt att visa ditt stöd. Vi kan göra skillnad om vi agerar tillsammans. Små handlingar kan leda till mycket stora positiva förändringar. Jag ska be mina vänner att hjälpa oss. Ju fler som hjälper till, desto bättre är det. Jag är glad att vi är överens om dessa viktiga saker. Vi måste fortsätta att prata om dessa samhällsfrågor. Jag ska skriva en artikel till Statstidningen. Lektion 15. Musikglädje. Jag lyssnar på musik varje gång jag jobbar. Det väcker känslor och ger mig glädje i livet. Hur är det med dig? Spelar du något instrument, Anna? Jag har spelat piano sedan jag var 6 år. Jag tycker att klassisk musik hjälper mig att fokusera. Jag föredrar jazz eftersom det är väldigt kreativt och fritt. Musik har ett sätt att föra samman människor, John.
Det är ett språk som alla kan förstå väl. Jag vill lära mig spela gitarr. Det är ett väldigt portabelt och roligt instrument att lära sig. Övar du på ditt piano varje dag nu? Jag försöker öva i minst en timme. Det är därför du är en så begåvad musiker. Det krävs mycket tålamod för att bli bra. Jag ska gå på konsert i parken ikväll. Jag skulle gärna vilja vara med dig i musiken. Jag tar med en filt som vi kan sitta på. Jag tar med mig lite snacks som vi kan njuta av. Jag ser fram emot de vackra sångerna. Anna. Lektion 16. Fråga gärna. Din dator borde fungera väldigt snabbt nu, Anna. Tack så mycket för att du rättade det svåra felet. Det är ett nöje för mig. Jag hjälper dig gärna. Jag var orolig att jag skulle förlora mina filer. Om du har ytterligare frågor är du välkommen att fråga. Jag ska se till att säkerhetskopiera mina data. Det är en mycket säker vana för alla användare. Tror du att jag behöver ett nyare antivirusprogram? Den nuvarande är bra, men håll den uppdaterad. Jag kommer att kolla efter uppdateringar varje måndag morgon nu. Du kan också ställa in den så att den uppdaterar sig själv automatiskt. Det kommer att spara mig mycket tid och ansträngning. Jag kan visa dig hur du gör det nu. Du är en väldigt snäll och väldigt smart vän. Jag tycker om att lösa den här typen av tekniska pussel, Anna. Jag bjuder dig på kaffe för din hjälp. Det är inte nödvändigt, men jag accepterar det. Låt oss gå till kaféet tvärs över gatan. Jag är redo för en kort paus från jobbet. Lektion 17. Nära fönstret. Jag är glad att du kunde vara med mig idag. Restaurangen är väldigt trång vid denna lunchpaus. Jag valde ut ett bord nära det stora fönstret. Varför valde du just den här platsen att sitta? Så att vi kunde titta på människorna som gick förbi utanför. Det är ett mycket bra ställe för att titta på folk, John. Jag gillar också det naturliga ljuset under vårt möte. Menyn ser väldigt utsökt och varierad ut idag. Jag ska beställa dagens soppa. Jag ska äta den färska trädgårdssalladen med kyckling. Denna plats är känd för sin mycket snabba service. Det är bra eftersom jag måste tillbaka till jobbet. Vi borde prata om vårt projekt medan vi väntar. Jag har några nya idéer till marknadsplanen. Jag är ivrig att höra vad du har hittat. Jag tycker att vi borde fokusera på digitala annonser. Jag håller med om att internet är det bästa sättet. Vår mat kommer till bordet väldigt snabbt. Låt oss njuta av vår måltid och vårt samtal, Anna. Lektion 18. Fördela resurser. Vårt lag har ett mycket tydligt mål för i år. Utmärkt. Vi delar samma mål med evenemanget. Vad sägs om att vi avsätter resurser till huvudscenen? Vi behöver också spara pengar till säkerheten. Jag ska kolla upp kostnaden för ljudutrustningen.
Vi måste se till att vi håller oss inom vår budget. Borde vi anställa mer personal till entregrinden? Några fler volontärer skulle vara till stor hjälp, John. Jag skickar ett mejl till den lokala högskolan. Många studenter vill få erfarenhet av evenemangshantering. Vi kan erbjuda dem ett intyg på deras tjänst. Det är ett mycket bra sätt att hitta hjälp. Jag kommer att slutföra resursplanen senast fredag kväll. Jag ska leta efter ett billigare cateringföretag idag. Vi måste upprätthålla den höga kvaliteten på maten. Jag ska hitta ett företag med mycket bra recensioner. Jag litar på ditt omdöme i denna viktiga fråga, Anna. Vi ska göra detta till årets bästa evenemang. Vi ses här imorgon för en uppdatering. Lektion 19. Lugna dem. Vi åker till landet om 2 timmar. Jag är orolig att hundarna ska bli rädda. Filtar kan hjälpa till att lugna dem under den långa bilresan. Bra idé. Jag ska se till att packa deras favoriter. Vi borde också ta med några av deras vanliga leksaker. Det kommer att hjälpa dem att känna sig mer hemma där. Finns det tillräckligt med vatten i de bärbara husdjursskålarna? Jag fyller dem innan vi sätter oss i bilen. Vi måste stanna varje timme för en kort paus. Katterna behöver också en trygg plats att sova på. Jag har satt deras bärare i baksätet. Jag hoppas att de förblir väldigt lugna och väldigt tysta. Vi kommer att spela lite lugn musik för att de ska få lite lugn. Djur är väldigt känsliga för våra egna höga röster. Vi bör tala med en mycket låg och lugn röst. Jag ser fram emot vår tid i naturen. Husdjuren kommer att älska att springa i det gröna gräset. Det kommer att bli en mycket hälsosam resa för alla. Jag är redo att börja lasta bilen nu. Lektion 20. Lokal matlagning. Jag är väldigt hungrig efter vår långa flygresa idag. Receptionisten sa att det finns ett bra ställe i närheten. De har utsökta skaldjur och mycket fin lokal mat. Toppen. Vilken tid stänger de på kvällen? De har öppet till klockan 11 på kvällen. Anna. Det ger oss gott om tid att förbereda oss. Ska jag ha kostym eller en vardagsskjorta? En avslappnad skjorta är perfekt för en middag vid havet. Jag vill prova dagens speciella fisk. Hoppas de har några vegetariska alternativ för mig. De flesta lokala ställen har en mycket varierad meny nu. Vi borde be om ett bord på uteplatsen. Nattluften kommer att vara mycket sval och behaglig. Jag tar min lätta jacka ur resväskan. Jag möter dig i lobbyn om 5 minuter. Jag är exalterad över att uppleva den lokala kulturen här. Att prova ny mat är den bästa delen av att resa. Jag håller med om att det gör resan roligare. Jag ska visa vägen till restaurangen, Anna. Lektion 21. Gymrutin. Jag mår mycket bättre sedan jag började träna igen. Ja, jag har försökt att gå till gymmet. Hur ofta går du till gymmet, Anna? Jag går dit minst 3 gånger i veckan,
vanligtvis. Hur är det med dig? Föredrar du morgon eller kväll? Jag tycker att kvällen passar mig bäst. Jag gillar faktiskt att gå tidigt på morgonen. Det är väldigt svårt för mig att vakna tidigt. Det ger mig mycket fokus i mitt arbete. Använder du löpband eller tunga vikter? Jag tillbringar större delen av min tid i viktrummet. Jag föredrar yogaklasserna och simbassängen. Konsekvens är den viktigaste delen av alla rutiner. Jag försöker också äta mer hälsosam mat. Jag har börjat laga mina måltider hemma nu. Det är ett mycket bra sätt att kontrollera sin kost. Vi borde träna tillsammans någon gång på lördag morgon. Jag ska försöka gå upp tidigt för den sessionen. Jag skickar ett sms till dig för att väcka dig. Lektion 22. Transporterad genom läsning. Varför köper du så många böcker varje månad? Jag älskar känslan av en riktig pappersbok. Jag föredrar att läsa allt på min digitala surfplatta. Att läsa en roman är en alldeles speciell upplevelse för mig. Det är som att bli transporterad till olika länder bara genom att läsa. Jag kan besöka det förflutna eller en framtida värld. Jag läser just nu en bok om forntida historia. Jag föredrar berättelser om människor och deras komplexa liv. Böcker hjälper oss att förstå hur andra människor tänker. De stärker även vår empati och vår kreativa fantasi. Hur många sidor läser du varje dag? Jag försöker läsa 50 sidor innan jag somnar. Det är ett väldigt bra sätt att slappna av i sinnet. Det är mycket bättre än att titta på tv-skärmen. Jag ska leta efter en ny science fiction-bok. Det finns en väldigt populär på den hyllan. Jag ska läsa första kapitlet för att se om jag gillar det. Jag är säker på att du kommer att tycka att det är väldigt intressant. Jag ska köpa den här och börja läsa ikväll. Lektion 23. Trumpetersvanar. Denna sjö är en mycket fridfull plats för naturen. Jag ser många olika typer av fåglar i vattnet. Fåglar, särskilt vattenfåglar, är vanliga året runt i närheten. Vilka specifika arter kan vi se på vintern? Dessa inkluderar trumpetersvanarna och kanadagässen. Trumpetersvanen är den största fågeln i Amerika. Deras vita fjädrar är mycket ljusa i solen. Jag kan höra att de gör ett väldigt högt ljud. Det låter som en trumpet, vilket är deras namn. Är de ovanliga att se i den här delen av landet? De var sällsynta, men deras population växer nu. Det är underbart att se dem i det vilda. Vi måste vara väldigt tysta så att vi inte skrämmer dem. Jag ska ta ett foto med mitt långa objektiv. Se hur de glider så graciöst på vattnet. Naturen är verkligen något mycket vackert att betrakta. Jag skulle kunna stanna här och titta på dem hela dagen. Vi borde ta med lite lunch nästa gång vi kommer. Jag ska komma ihåg att packa några smörgåsar till oss. Lektion 24. Självsäker och bekväm. Du har många vackra klänningar i din garderob, Anna.
Jag är inte säker på vilken som är rätt för ikväll. Den svarta klänningen är väldigt elegant och väldigt formell. Jag vill ha något som får mig att känna mig väldigt självsäker. Självförtroende är det bästa du kan bära. Men jag vill också ha det väldigt bekvämt hela natten. Den blå sidenklänningen ser väldigt mjuk och lätt ut. Jag tycker den är perfekt för en sommarkvällsfest. Den matchar dina ögonfärg väldigt bra. Ska jag ha höga klackar eller mina platta skor? Höga klackar ser snygga ut, men platta skor är bekvämare. Jag kommer att ha klackar på mig till middagen. Du kan byta skor senare om du vill. Det är en mycket smart och mycket praktisk idé. Jag kommer att ha min svarta kostym på mig så att den matchar dig. Vi kommer att vara det snyggaste paret på evenemanget. Jag är redo att gå när du är redo. Ge mig 10 minuter till så att jag kan få håret klart. Jag väntar på dig i vardagsrummet. Lektion 25. Prioritetsnivåer. Jag har så många uppgifter att slutföra den här veckan. Hur lyckas du göra allt i tid? Absolut. Jag tilldelar varje uppgift en specifik prioritetsnivå. Baserar du nivån på uppgiftens brådska? Ja, jag fokuserar på det mest brådskande först. Jag använder en digital kalender för att hålla koll på mina deadlines. Jag föredrar att skriva en lista på ett papper. Det känns bra att stryka en sak från listan. Det ger mig en känsla av verkliga dagliga framsteg. Vad gör man när en uppgift är väldigt svår? Jag delar upp det i många små och enkla steg. Det gör att det känns mycket mindre överväldigande för mig. Vi bör alltid planera vår dag kvällen innan. Det hjälper mig att starta min morgon väldigt snabbt. Jag ska försöka vara mer organiserad som du. Vi kan dela med oss av våra tips för att bli mer produktiva. Jag skickar dig ett foto på min nya lista. Jag hoppas att du blir klar med ditt arbete tidigt idag, John. Jag kommer att jobba hårt för att det ska hända.